Hej Stefan! Hej! Hur går det för dig här på Helsingeserien då? Ja, det har gått bra hittills. Ja. Med tanke på din kapacitet och den här nya bilen här, tänker du åka något annat än Helsingeserien? Ja, jag tänkte åka Supercupen. Ja. Så vi åkte på stugan och det blir det Dan Andersson nästa ja. Helg. Ja. Har det gått bra i Helsingeserien för dig? Ja, det har det. Ja. Bättre än väntat med ny bilen. Ja, lycka till idag. Tackar. Thank you.
Hej Stefan! Hej! Det låg bra till ett tag och sen gjorde du en piruett här. Ja, jag hoppade i provvallen. Ja, och nu blev det två. Ja, det är svårt att vara till det. Det är hårt om man kommer i spåren. Ja. Men det är kul. Ja, bättre lycka nästa gång. Tackar. Hej Kjell! Hej på dig! Det har gått bra för dig idag. Ja, vad roligt! Ja, du har trist på banan. Ja, då, det gör vi. Du tror att du vann då? Jag hoppas på det. Ja, och gratulerar. Ja, tack!